Sveriges Radio program 3. A för Agneta. 55 minuter med en fjärdedel av ABBA. Det är möjligt att jag hade någon musikalisk ådra som har gått över på Agneta, eftersom att jag har ju skrivit lite smårevyer och liknande. Jag minns att det var en flicka som hade en vacker sångröst. Och när jag fick henne då första året som jag tjänstgjorde som lärare, så kom jag ihåg att kamrater kom till mig och bad mig be Agneta sjunga egna sånger. Hon är en bra kamrat. Man kan lita på henne, man kan prata med henne om allt. Jag tyckte hon sjöng så annorlunda. Va? Och dessutom att hon gjorde sina låtar själv. Va? Hon tolkade dem på ett visst sätt. Det var det jag frös till på. Född i Jönköping. Gick folkskola och realskola. Telefonist på bilfirma. Sjöng med Bernt Enghards orkester hemma i Kling. Skrev egna låtar. Nådde Svensktoppen. Träffade Björn Ulvaeus. Flyttade till Stockholm. Och så var det hela igång. Välkomna till serien om ABBA. Vi har tyckt det vara motiverat att vi även i svensk radio ger er hela storyn om ett av de populäraste gängen i världen inom den lätta musiken just nu. Ni kommer att få höra unika inspelningar och många röster. Åtskilliga känner ni igen, andra inte. Vi hoppas att det blir en spännande serie det här som ger er lite mer av ABBA än ni fått någon gång tidigare. Första A till ABBA, Agneta Fältskog, ska få inleda serien. Sen kommer imorgon Benny Andersson, i övermorgon Björn Ulvaeus och dagen efter Anne-Frid Lyngstad. Sist sen, men inte minst, ett program med alla fyra. Agneta, du är alltså välkommen som den första i raden här. Minns du när du sjöng första gången? Ja, det minns jag faktiskt lite grann. Det var på en fiskeklubbs sammanträffande som min pappa var med i, så hade de en fest och då fick jag sjunga Billy Boy upp på scen. Och då var jag 5 år. 5 år? Ja. Tog ton redan då alltså? Ja. Och så tappade jag byxorna mitt under. Resåren gick av och hasade ner för benen. Det har jag fått höra senare, det minns jag inte själv. Då hade du inte börjat konstruera egna låtar kanske vid 5 års ålder riktigt, men det gjorde du ganska tidigt. Ja, men jag skrev första låten när jag var 5 år. Den hette 2 små troll. Mhm. Hur gick den? Det gick så här: 2 små troll träffades en dag. 2 små troll lekte med varann. Hej sa den ene, hej sa den andra. Kom ska vi leka med varann. Och så där vidare. Och det var den första som jag klickade fram på piano, som jag gick upp till grannen och spelade. Det fanns piano hos grannen? Ja, en trappa upp. Aha. Då ägde jag inget själv. När fick du det? Mitt första piano fick jag nog när jag var 8, skulle jag tro. Och så gammal hade du redan hunnit göra många låtar då? Ja, då hade jag väl ett par 3 stycken i alla fall. Jag ser grinden och träden som står i allén och den stuga som jag minns så väl. Vi for hit varje sommar när skolan var slut, just när blommorna började.
slå ut. Jag kan höra som då våra lyckliga skratt när vi tog vårt första sommarbad. Och vi sann i vår vik, tänk vad bruna vi var, vilka härliga sommardagar. Vad som än ska ske i livet, aldrig Du låg tidigt i startgroparna för en karriär i branschen och det gick spikrakt framåt, får man väl säga, via en orkester som du började sjunga i. Ja. När du var? Jag var 15 tror jag, när vi började lite smått. Och de hette Bernt Enghardt. Hon var ju ung och hon bodde i trakten och allting passade jättebra in och hon verkade till att klara av det, så att vi... Kapellmästare Bernt Enghardt. Lite efter diskussion så valde vi henne. Och på så vis så kom vi i kontakt med henne och vi började jobba. Den sångerskan som har varit med oss, hon hette också Agneta. Det passade bra för vi behövde inte byta affischer heller. Det var jättebra det. Det var väl så det började det hela. Säg, kan du förlåta mina hårda ord när jag gick? Det jag sa kunde låta som om du aldrig tillbaka mig fick. Jag trodde jag var kär i den vännen som jag svek dig för. Men nu först förstår jag att det var ett misstag av mig. För det är du, bara du, som framför mig står vart än jag går. Parallellt med att du sjöng och skrev låtar, hade du någon utbildning? Gick du lära dig musik? Ja, jag började ta pianolektioner när jag var 8, i samband med när jag fick det egna pianot. Och sen höll jag på med det tills jag var 14 år, så jag höll på 8 år. Och läsa noter och spela klassisk musik. Och jag spelade även i kyrkan, cembalo och stora fugor, eller långa fugor. Så jag var nog ganska duktig, tror jag, på att spela. Sånglektioner, det tar du fortfarande? Ja, jag har faktiskt börjat idag. Och det måste man för att hålla det vid liv. Ja, jag tror att vi alla behöver just ha det där riktiga magstödet så att man orkar och hålla tonerna liksom. Då, på den här första tiden när du sjöng i orkester, då hade du kanske inte tanke på att ägna hela livet åt det här? Eller hade du det? Det är klart. Jag hoppades ju att det skulle slå någon gång och sådär. Jag kände ju redan då att jag var väldigt intresserad av musik och jag tyckte det var tråkigt att jobba på ett vanligt kontor och sådär. Jag kände det här är liksom inte vad jag vill syssla med. Och när jag fick börja sjunga med orkestern så kände jag att det här var verkligen roligt. Alltså, det här vill jag syssla med. För det är du, bara du, som framför mig står vart än jag går. Vart än jag går. Hade du stöd från några håll då? Några som uppmuntrade dig i sådana här strävanden? Orkestern gjorde det. Inte direkt hemifrån. Kanske pappa gjorde det lite grann i och med att han själv sysslade lite med sånt här när han var yngre. Men mamma var nog mest orolig hela tiden, tror jag. Jag var ute och åkte. Det är många nätter jag har legat och väntat. 3-4 och inte kommit och sådär. Jag har varit väldigt orolig för det. Man är ju mamma. Vad sa du för att lugna mamma?
Ja, vad sa jag? Det var ju inte så mycket att säga. Hon hade väl helst sett att jag hade jobbat kvar på kontoret där jag... Tror du hon... Hon tyckte inte om själva resandet som vi höll på med. Och det förstår jag, för det var ju väldigt jobbigt. Ett tag så jobbade jag både på den här bilfirman och var ute och sjöng. Och då kunde vi komma hem på torsdag morgonen då, framåt 5. Och så skulle jag upp 7 och jobba, och det kraschade ju naturligtvis. Men idag är hon inte orolig? Nej, hon har väl blivit van. Äntligen hemma hos mig igen, efter månader på hotell. Och allt jag har med mig är min verkande kropp och en flaska som jag tömt. Jag sjöng mina sånger i parkerna och någon enstaka krog någon kväll, som jag gjort alla år sedan mitt namn stod på topp. Men det har de redan glömt. De har glömt att de sände mig röda rosor. De har glömt att de aldrig lät mig gå. De har glömt. De har glömt mig för någon annan. Men hur ska de förstå? Jag älskar dem ändå. Och jag har inte glömt. Vad hade ni för repertoar i Bernt Engharts orkester på den tiden? Var det några av dina låtar som var? Till en början så var det inte det, för att jag tog över det hela från den flickan som var med före mig, som också hette Agneta. Tog över hennes repertoar då. Det var väl lite mer jazzinspirerat många gånger. Och men sen vågade jag väl mig fram med mina egna låtar så småningom. Jag minns inte så mycket av det själv, men... De har glömt att de sände mig röda rosor. De har glömt att de aldrig lät mig gå. De har glömt. De har glömt mig för någon annan. Men hur ska de förstå? Jag älskar dem ändå. Och jag har inte glömt. Äntligen hemma hos mig igen, lite trött och besviken, men så länge jag kan, så länge jag är vid liv, gör jag om den här turnén. Jag sjöng mina sånger i parkerna för publiken invid entrén. En underbar stund, men sen gick de förstås när det började få sent. De har glömt att de sände mig röda rosor. De har glömt att de aldrig lät mig gå. De har glömt. De har glömt mig för någon annan. Men hur ska de förstå? Jag älskar dem ändå. Och jag har inte glömt. En av de omkring 60 låtar Agneta spelat in som soloartist. De har glömt. Men hennes första kapellmästare Bernt Enghart har inte glömt första gången Agneta kom till honom med en låt som hon skrivit själv. Kommer ihåg ganska bra. Det var Jag var så kär. Det var ju den här låten hon kom först upp med på Svensktoppen sen. Den kom hon med och lite försiktigt, och hon spelade lite piano. Hon sjöng låten och kompade lite enkla harmoni på pianot. Och tänkte, det verkar ju bra det här. Det kan ju bli en Svensktoppslåt, sa killarna. Det här är jättebra, alltså, skämtade sådär. Ingen vågade ju drömma om vad som komma skulle, men det var väl Bertil Bodal med en organist då, som tog ut lite harmonier där, och hon fick sjunga. Och sen Tom Edberg som spelade sax, han lovade att jag göra ett arrangemang på. Och det gjorde han. Han gjorde en liten festlig grej i mitten på låten också. Den kanske var lite svår. Den kom bort sen när hon sjöng den på grammofon.
den här låten, det är klart vi tyckte den var snäll och bra och sådär. Men vi hade första och andra låtar som det hette. Första låten, det var ju de man drog upp danspubliken med på golvet. Men Agnetas låt, den fick väl liksom, den var som en andra låt. Det var väl, blev ju sådär. Den var snäll och vacker låt. Ja, så där lät originalinspelningen av Jag var så kär på ett band som så småningom hamnade hos Lille Gerhard alias Little Gerhard alias Carl Gerhard Lundqvist på skivbolaget Kupol i Stockholm, inskickat av orkesterledaren Bernt Engart, livligt understödd av pappa Ingvar Fältskog. Då kopplade väl Lille Gerhard in och hörde någon röst där, och då var han intresserad av vidare utveckling, och då hade hon ju skrivit förskräckligt mycket melodier, sådana här med Brösten kärlek och sånt där. Och en av de här smäktande sångerna var då alltså Jag var så kär. Lille Gerhard minns hur det blev en platta av den. Ja, det är en ganska lattjo historia egentligen, därför att det var inte meningen jag skulle ha tagit henne, va? Utan det var den orkestern som hon sjöng i, eller sjöng med. De hade skickat upp en provtejp som kom hem till mig privat, därför att de visste jag skrev lite låtar och sånt där. Men jag hörde henne liksom sjunga bakom på tejpen, va? Och jag var mer intresserad av vem det var som sjöng än vilka det var som spelade. Och med uteslutningsmetoden, lite försiktigt sådär, så fick jag fram vilken det var. Det var just Agneta. Och då satt hon och jobbade på en bilfirma nere i Jönköping. Så jag ringde dit och kom till växeln så bara för att tala med henne, och så sa jag vem jag var. Och hon tyckte det var jättefestligt då, påhittet utav killarna, och utge sig för att vara Lille Gerhard och sådär. Då sa jag, det är jag, så jag. Så, ja visst, morsning, goodbye då. Men då sa jag, du kan ju ringa till mig då. Ja, vad är det för nummer då? Ja, så hade jag numret då till grammofonfirman där jag jobbar. Så gick det väl en 10 minuter, gick en kvart. Det var ingen som ringde. Och det gick 20 minuter och en halvtimme. Nej. Så jag blev lite sned där. Jag tänkte de fifflar bort henne i växeln. Så jag ringde upp igen. Och hon samma grej. Alltså, alltså, jag förstår att det är en bluff. Och jag var lite småarg där, för jag sa det att det är inga prylar man sitter och gofar med, utan jag tycker om ditt sätt att sjunga, jag gillar din röst. Och jag visste inte alls att det var hon som hade gjort låtarna, va. Så då sa hon, okej, jag ringer väl det här numret, då får vi se fast mycket sanning det är. Plingeling, sa det, så sa hon, vem är det? Så, ja, det är Gerhard på grammofonavdelningen. Var alldeles tyst alltså. Är det Lille Gerhard eller Little Gerhard? Ja, så det är det. Ja, vad vill du då, menar hon på sig. Ja, jag vill göra en platta med dig, alltså. Bara nog garva igen, alltså. Så sa jag det att, jo, det är Bergis, alltså. Jag vill göra det. Så jag bestämde då med henne att hon skulle ta sig till Stockholm, och vi hade plockat ut de där 2 låtarna som jag tyckte var festliga, va? Bland annat den här Utan dig. Och sen bestämde jag datum då. Hon var ju så pass ung, va, så hon skulle ha sin pappa med sig, Rubban och Stubban. Så kom de upp och vi hade kalla musiker, och vi satt igång där i studion, och hon var ju så blyg och försiktig och gick knappt att fotografera ens en gång. Men när vi hade kört in det så sa Waldorf då, som var arrangör, han sa det här luktar hit, alltså. Utan dig, mitt liv går vidare. Utan dig, jag kan ej fatta än att jag måste ensam gå. Utan dig, utan dig. Allt vad vi sett, allt vad vi gjort är en saga idag. En saga som blev sanning en gång. Jag var så kär och ännu är, men
Jag kan ej fatta än att jag måste ensam gå utan dig, utan dig. Himlen är grå när jag nu står och ser upp mot en sky som fylldes utav stjärnor en kväll. Brevet du skrev har jag nu slängt, ty det gjorde så ont att läsa att allt var slut. Utan dig mitt liv går vidare, utan dig jag kan ej fatta än att jag måste ensam gå utan dig, utan dig. Utan dig, det var den ena låten på Agnetas debutskiva. Den andra var alltså Jag var så kär. Pappa Ingvar var med på inspelningen. Då fick jag ju följa med henne upp och han ordnade tid på Philips-studion och vi stod där med darrande ben och visste inte om vi skulle våga gå in där. Det stod inspelning pågår och det var lite nervöst. Men hur det var så fick vi se Valle och Lille Gerhard och de sa att vi tågade in och så spelade vi väl in 4 melodier. 2 singlar den samma dag. Ja. Och den ena då jag var så kär, den slog ju till bra. Och likadant den andra Utan dig. Likadant nästan. Det var bara så det rullade igång det hela. Men nu först förstår jag att det var ett misstag av mig. Utan dig mitt liv går vidare, utan dig jag kan ej fatta än. Låt mig tala om, idag han till mig kom, just han som jag har väntat på. Går och grunna på något jag ej kan förstå, ändå har jag en aning, då så helt utan varning någonting händer med mig. Jag går min väg i ensamhet och inte någon enda vet att en gång har jag upplevt kärleken. Vad jag saknar sommaren, nog är det något visst med den. Åh, säg gärna väl, den natten dansade vi om och om igen. Jag skulle äga miljoner om tårar var guld. En sång och en saga i hela vårt liv. Resa från varandra och sakna många gånger.
hade faktiskt 18 låtar på Svensktoppen. Oj. Samtliga blev hits och storsäljare. Och hur många låtar har du skrivit totalt? Har du en aning om det? Nej, det vet jag inte. Men utav de 18 har jag säkert gjort 10-12 själv. Mm. Du gjorde texter också i de flesta fall då? Ja, på senaste tiden så skriver jag bara musiken. Men i början var det texter också. Tillbaka till tiden kring 66, för det var då som Jag var så kär slog igenom. Det var din första låt som kom på Svensktoppen. Mm. Etta blev det väl? Nej. Blev det inte? Det borde väl du komma ihåg. Blev det inte det? 3 tror jag den var bara. Ja, men det var bra det. Men den låg länge där. Men ja. Den låg etta på Kvällstoppen, vet jag. Försäljningslistan då. Ja, det var ju viktigare. Ja. Då sålde du skivor. Den låg till och med före Beatles, kommer jag ihåg. Det var ju enormt. Kan du minnas vad du kände då? Jag var jättelycklig, vet jag. Jag trodde det tog lång tid innan jag fattade att det verkligen var sant. Och jag tyckte verkligen att jag hade lyckats med, därför att det var min egen låt hela tiden. Och mina egna låtar det rörde sig om. Så det var liksom inte som så många andra som lånade material och fick skrivit till sig och så. Utan jag kände allting från början i och med att jag hade gjort det själv. Både text och musik. Med Svensktoppsuccéerna och Kvällstoppsuccéerna följde förstås turnéer land och rike kring, och Agnetas första turnékompis hette Bertil Bertilsson. Första gångerna jag träffade Agneta måste ha varit 68. Och sedan så blev jag själv engagerad utav artisttjänst Eddie Larsson, som frågade om jag ville hänga med på en sommar. Agneta sommarshow 1969. Tackar. Man tackar ju aldrig nej till ett erbjudande. Och därav så lärde jag känna henne lite bättre. Sen på hösten så skulle jag göra en militärturné. Om det var muck eller om det var inryckning var jag inte svara på, men det blev som det blev. Det blev Shanes med Lennart Gran och Agneta. Vi repeterade i 10 minuter och så drog vi iväg upp till Norrland och militärförläggningarna. Och 45 minuter skulle det vara, och det blev det exakt efter 10 minuters repetition. Och det enda som repeterades var en duett mellan Lennart Gran och Agneta som hette My Elusive Dreams. Den lät fint. Ja, sen så blev det 1970. Då dök CBS Kupol, som det hette, bolaget, grammofonbolaget, och frågade om jag möjligtvis skulle kunna tänka mig att producera Agneta Fältskog. Nya fantastiska vyer öppnades. Tänk att få slippa turnera och bli producent. Och därmed basta. Jag producerade. Och det blev en show det med. Gordon Marsh gjorde koreografin. Och ja, Peter Himmelstrand gjorde ett par texter om jag inte missminner mig. Själv gjorde jag ju ett och annat också, men inte var det så mycket. Men då förstod jag att producent, det är det bästa jobb man kan ha i nöjesbranschen. Det gäller bara att sitta där och titta och säga att det är bra och det är dåligt. Det blev 2 getingar. Det var väl inte så bra kanske. Det är nog den bästa brud man kan ha på turné, för hon fungerar med alla. Hon är lättillgänglig, har inga divalater, fungerar, säger man sig och så gör hon sig och så. Och bra dessutom, oftast. Tyckte du själv om turnerandet på den här tiden? Jo, jag tyckte nog att det var ganska roligt. Det var klart det är jobbigt med resor, det är det ju fortfarande, men
det var ganska kul att se att publiken tyckte om det. Gav det några nyttiga erfarenheter? Det gjorde det säkert. Är det här du räknar som hundåren? Ja, det är det. Åren före genombrottet med första låten. Fast vi har hundår fortfarande, tycker jag. Tycker du det? Ja. Det känner jag fortfarande idag, att det finns ett behov hela tiden av att få uttrycka mig i musik och som kommer ifrån mig själv. Fast nu på senaste tiden så har jag, senaste åren har jag inte haft tid helt enkelt, för att ABBA tar 75% av all tid och resten tar Linda. Så det finns inte så mycket plats över för det. Men den dagen när ABBA lugnar ner sig lite så kanske jag sätter mig ner igen. När kommer den dagen då? Ja, det vet man aldrig. Det du har skrivit, det handlar väldigt mycket om bröstens kärlek. Det första menar jag, sen har jag skrivit lite annat också. Fast det är mycket det, och det kanske ligger någonting i att jag var en stor Connie Francis-fan när jag var ung. Jag diggade hennes låtar, och man är väldigt olyckligt kär i de där åren. Och det blev väl så att jag uttryckte mig då när jag kände någonting, och när jag var ledsen så skrev jag mina låtar. Och det var väl skönt att få uttrycka sig så. Saknar du möjligheten att göra lite solokarriär vid sidan av ABBA? Nej, inte direkt.
vi får ju båda lite representerat på varje platta, både Frida och jag. Så, och det är skönt, för det är kul att göra någonting på egen hand. Sen har jag gjort den sista LP:n här, 11 kvinnor i ett hus. Ja, du säger den sista och inte den senaste. Det kanske är den sista på ett bra tag. Ja, på ett bra tag. Jag tror det. Nu, Agneta, ska vi utsätta dig för ett experiment. Vi ska starta ett band och så får vi höra om du kan identifiera det här. Du känner igen introden kanske? Agneta rynkar pannan, kan jag berätta? Det är My Love, My Life. Kom du inte på det för nu? Innan den fick en annan text. Ja, just det. Varför bytte ni text? Jag måste lyssna, jag kommer inte ihåg. Ja, vi diggade inte det här när det var klart. Det här är bara slarvsång därför att vi skulle ändra arrangemang och sen gick den var för hög. Om den går i D nu så sänkte vi den till C sen. My Love, My Life heter den alltså på senaste LP:n Arrival. Från början hette den... Monsieur tror jag. Ja, just det. Du hör. Hur stor del tar ni tjejer i ABBA i arrangemang, texter och annat? Jag för min del föredrar att jobba i studio och den sidan av jobbet mot att stå på scen, om du förstår. Jag tycker det är roliga just det förarbetet och när plattan blir till och ta del av killarnas skriverier och sådär. Det tycker jag är intressantare än det andra jobbet, fast jag tycker det är roligt också. Så sådana här ändringar som nu när ni byter text på den här låten vi hör i bakgrunden, det diskuterar ni alla fyra? Ja, vi kände ju alla som var i studion då att det här var inte riktigt rätt. Det här lät inte alls som vi hade tänkt oss från början. Är det lätt för er att komma överens när ni ska snacka om arrangemang och annat texter? Eller drar ni åt olika håll ofta? Vi tycker för det mesta samma, konstigt nog. Så vi behöver aldrig bråka sådär. Om de sakerna i alla fall. I've seen it on your face. Tells me more than any one-up face. So now we go separate ways. Never again we two. Never again.
Hur ser du själv på kombinationen ABBA? Vad anser du att du står för i gruppen? Det var svårt. Ja, vad står jag för? Jag är ju den, om vi snackar om sången nu, som sjunger de högsta för det mesta. Högsta tonerna och, du förstår vad jag menar, högsta registret. Om vi snackar om det musikaliska. Så det är väl det som jag står för mest. Och sen kommer jag ofta, tror jag, med roliga köridéer i studion. Ofta när vi går igenom låtarna då, hur vi ska lägga upp, och vi måste hitta på någon kör till låtarna. Så sitter vi vid pianot och går igenom det. Då hör jag ofta, i och med att jag vet hur melodin går redan, så hör jag ofta någonting bakom det då, om det ska vara en kör. Vad kören ska svara eller komma med något inlägg och sådär. Det kommer jag ofta med i det. Det tycker jag är ganska roligt. Så det är väl det jag står för. Och utåt på scenen? Det är nog mest Frida, tror jag, som står för det. Tror du? Jag tror många gånger att min blyghet från förr kan hämma mig lite på scen. Jag vågar inte riktigt ta ut grejer. Men det kommer säkert med åren. Vänta du. Agneta, varför jobbar du egentligen vidare? Det skulle du inte behöva. Du skulle inte behöva göra ett handtag till. Vad är det ger dig som mest? Ja. Är det publikkontakten, glädjen att få syssla med musik, eller glädjen att få träffa en massa människor som man gör genom jobbet? Kombinera alla de tre sakerna. Så det är väl därför vi håller på, kanske. Men att vi jobbar väldigt hårt hela tiden, och folk som pratar om att vi lever ett lyxliv och latar oss, de har helt fel. Det blir väl lätt kanske lite inavel i showbranschen, liksom för skådespelare och andra. Man träffar mest kollegor och folk som håller på med liknande saker. Ja, det är klart. Kan det vara en fara? Saknar du kontakt med vanliga människor? Ja, det måste jag nog säga att jag gör. Det blir ju mest snack om jobb, och alltid. Det är väldigt svårt att komma ur den här cirkeln. Och då önskar man många gånger att man kände människor som sysslade med någonting annat som var intressant för oss. Och det gör vi väl också lite grann så där, men inte tillräckligt. Det är mest de vännerna man har, så är det de som är inom det här och som hjälper oss att hålla ABBA vid liv. Så det blir ju alltid snack om det. Det är svårt att komma ifrån det. Vad ska man göra åt det? Ja, man har ju sitt barn att ta till sig. Och det är himla skönt att hon finns, för att hon ger mig så himla mycket som jag inte får ut av jobbet. Känner att det behövs där också. I'm gonna make you mine. You're gonna feel so fine. You never want to leave me. I feel you belong to me. Someday you will agree. Please believe me. You thrill me, you delight me. You please me, you excite me. You're something I've been waiting for. I love you, I adore you. I lay my life before you. I'll have you want me more and more. And finally it seems my lonely days are through. I've been waiting for you. I've been waiting for you. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 Du talar om att du var blyg förut. Växer som blyghet bort med framgångarna? En del gör det, åtminstone på mig, men inte allting. Jag känner mig ofta fruktansvärt pressad, därför att man tycker ibland att människor kommer lite för långt in på livet. Och man vet inte var man ska dra gränsen många gånger.
Så det kan vara privatpersoner, publik eller pressmän? Eller? Allting tycker jag. Man känner ett väldigt stort krav på sig själv. Har du svårt att säga nej när fans och journalister och andra kommer och vill komma in på livet, som du säger? Ja, nu för tiden så måste jag, eller måste vi rättare sagt, säga nej till så himla mycket, så det har blivit en vana. Det är också mer nej än jag nu. Ja, det är det definitivt. Hur känns det då? Det känns lite synd ibland tycker jag, speciellt för den svenska publiken. Men det är ju ett måste, vi kan ju inte göra allting, och vi har ju lyckats så bra så att nu önskar de oss överallt, och det är just det som är svåra, att hinna med allting. Känns det någon gång som ni sviker publiken i Sverige? Ja, det kan man nog känna ibland. Att man gör. Man skulle vilja visa upp sig lite mer ofta. Detta var A för Agneta. Ett av 5 program om ABBA. Imorgon samma tid. B för Benny.